På en polarforskningsexpedition sammanförs människor med vitt skilda bakgrunder. Konstnärer kan exempelvis dela hytt med bandvagnstekniker. För Lars-Erik Lindgren från bandvagnstillverkaren Hägglunds blev mötet med människor från andra discipliner något av det mest minnesvärda från Antarktisexpeditionen 1988-89. Det har varit en spännvidd av människor som är unik. Jag har jobbat i många olika områden men aldrig haft en sån spännvidd av intressanta människor. Så att det här är en period som man aldrig glömmer någonsin. Det tycker jag är det mest fascinerande med det. Jag hade till exempel förmånen då att dela hytt på Stena Arktika med Sven-Erik Jakobsson och Lars Lerin. Och det var en fantastisk upplevelse. Alla som följer med, och Lars Lerin och Sven-Erik Jakobsson, är ju två helt olika konstnärer, helt olika människotyper och långt ifrån mina teknikkollegor, men fantastiska människor. Glömmer det aldrig. Vi hade många speciella minnen från den turen som jag aldrig glömmer. Och utbytet verkar ha varit ömsesidigt. Lars Lerin skrev i sin bok Sydishav, en expedition, om sina minnen av att dela hytt med bandvagnstekniken. Sen vet jag, och det skrev han i en bok också, att han var väldigt imponerad av att när väckarklockan ringde, då stod Lindgren upp och gick upp. Alltså, det var tydligen inte riktigt hans morgonvanor, utan han låg väl och drog sig lite grann. Men för mig var det så att när klockan ringde, då steg jag upp. Det var lite svårare än det. Morgonpigga bandvagnstekniker har spelat en viktig roll i den svenska modellen av Antarktisforskning. På 80-talet använde en del nationer bulldozers från Caterpillar eller den kanadensiska Snowcat-traktorn för att ta sig fram på Antarktis. Andra använde bandvagn, och det blev också den svenska modellen. Eftersom det fanns tillverkning och tekniskt kunnande inom landet så låg det i linje med att bygga Vasastationen i trä. Genom ett samarbete mellan Polarforskningssekretariatet och Försvarets materielverk, armén, bandvagnstillverkaren Hägglunds och företaget Bil och Plåt AB i Skellefteå, senare Berko Produktion, kunde tre bandvagnar tas med redan på Antarktisexpeditionen 1987. Men i händelse av krig så skulle de genast återlämnas till försvaret. Men innan bandvagnarna kunde fraktas till Antarktis måste de modifieras. Och Lars-Erik Lindgren minns det som en riktig utmaning. Det var väldigt mycket som skulle göras på väldigt, väldigt kort tid. Men jag var ju väldigt intresserad av teknikbitar och de här civila användningarna, så att jag med flera som var inblandade tyckte nog att det var en jättestor utmaning. Men den var lite annorlunda, därför att i alla andra sammanhang kände vi ju relativt väl till förhållandena och kunde ganska väl själva se hur man skulle modifiera grejerna. Men här var vi ute i en miljö som var fullständigt obekant. Genom åren så har samarbetet med Hägglunds och Berko fortsatt, och bandvagnarna för polarforskningsbruk har utvecklats i flera omgångar. Thomas Karlberg är Polars egen bandvagnsexpert. Hans examensarbete vid civilingenjörsutbildningen på KTH handlade om en teknisk utveckling av bandvagnar. Och den empiriska delen utförde han i skarpt läge på Antarktis. Men redan från sina tidigaste expeditioner har han sett förbättringsmöjligheter och till och med gjort ombyggnader på plats. TL4 var helt ny då, och sen så gick det jättevarmt då när vi körde upp till Vasastationen. Då. Och det var så varmt så folk kunde inte ens sitta i baksätet på bandvagnarna, för det var så varmt liksom. Och vad det berodde på och allting sånt där, det var väl flera faktorer. En stor faktor var att vi hade fått fel bränsle från Sydafrika, så det var ju normal fartygsdiesel vi hade fått i bandvagnarna. Så det var otroligt mycket energiinnehåll i dieseln. Så det var en bidragande orsak. Sen när det var kallt på Antarktis så var det som sirap i tankarna. Vi fick liksom gräva ute med kaffesked nästan. Det var försökt, ja. Men då gick det ju varmt, så vi var tvungna att tillverka fläktkåpor, för det hade man inte gjort på vagnarna runt av fläkten då. De ska suga luft och kyla ner motorn då.
Så det fick vi tillverka där nere och vi hade ingen plåt direkt, så vi fick ju ta gavlarna från en plåthylla liksom och klippa till med hoppnitar och grejer. Och sen det roligaste var när jag väl kom hem sen då, skulle Hägglunds ta rätt på det där, så hade de liksom fabrikstillverkat lite kåpor då, eller fläckkåpor. Och de var precis kopierade efter det snittet som jag hade byggt dem där plåthyllan, förutom att de inte var gjorda med hoppnitar, men det var liksom enda skillnaden. Varenda bockning, allting var precis kopierat och det var ju... Det här är bilder från Japanese-Swedish Antarctic Expedition 2007-2008. En expedition som bedrevs på en bandvagnskonvoj där svenska och japanska forskare färdades sammanlagt 300 mil över den antarktiska inlandsisen med bandvagnar utrustade med en stor mängd olika mätinstrument. Per Holmlund, som var vetenskaplig ledare på den svenska delen av expeditionen, berättar om alla de olika sakerna som undersöktes under traversen. Det vi studerar är ju både bottenförhållandena, hur de ser ut i sig, hur botten är och varför den ser ut som den gör. Och sen är det hur isen rör sig och hur vindarna rör sig, alltså transporten av olika metaller och annat, hur det sprids över Antarktis, och det ger en bild av hur vindmönstret ser ut. Och vi tittar också på partikelhalten i både snö och i luft och ser hur partiklar förflyttas över jordytan, alltså hur vindarna går i den inre delen av Antarktis. Och sen är det också en kartering av temperaturförhållanden, och nu i sen tid så har vi också intresserat oss för de subglaciala sjöar som finns under inlandsisen. Även om bandvagnen är ett fantastiskt hjälpmedel när man tar sig fram på inlandsisen, så är det långt ifrån ofarligt att färdas i ett landskap där bråddjupa issprickor kan gömma sig under snön. Ja, när vi rör oss över isen så har vi ju rekognoserat vägen väldigt väl naturligtvis, men det är ju man är ju ute på en inlandsis, så att det finns ju ett faromoment i det hela naturligtvis, och det är ju framförallt glaciärsprickor. Det här är ju för sig från en lite annan miljö, men när man rör sig över sådana här områden och de är snötäckta, så finns det ju naturligtvis en risk för att man kan råka ut för någonting. Numera så rekognoserar vi vägen väldigt väl, och när vi kör över så mäter vi även med radarutrustning, så att åtminstone i efterhand så vet vi väldigt väl hur det har sett ut, och det betyder att de vägar som nu finns, som är bestämda i rymden med GPS, de är ju då väldigt säkra. Tack och lov har expeditionerna under de gångna 25 åren varit förskonade från några riktigt allvarliga olyckor. Men glaciologen Erik Huss kan vittna om att trots att man har GPS-utmärkta leder, så kan det snabbt gå väldigt fel när man arbetar under svåra förhållanden. I slutet på januari 1994 skulle han och en kollega transportera bränsle bland annat till station Svea från en plats som de flugits ut till. I varsin bandvagn följde de sedan en säker led. Men efter 20 timmar när de började närma sig Svea, så insåg de plötsligt att de befann sig på fel sida om ett särskilt landmärke. Det var när de försökte ta sig tillbaka till leden igen som Erik körde ner i en översnöad isspricka. Det 10 ton tunga släpet fastnade som tur var på en brygga av snö och hindrades från att glida ner i djupet. Själva bandvagnen där Erik satt hängde på kanten till sprickan. Erik förstod att han måste ta sig ut innan hela ekipaget störtade. Men det var inte så lätt, för när han öppnade sidodörren såg han rätt ner i en avgrund. Jag insåg att jag får ta det lugnt och försöka ta mig ur. Och på höger sida så såg det ut att vara fast mark. Så då samlade jag ihop sovsäck, det började bli dåligt väder. Sovsäck, nödproviant och bara på med polarstället upp ur taket och sakta krypa ner. Men jag visste inte hur hållbart det var, så jag la ut en bår på snön för att fördela trycket. Knöt in mig med ett rep i bandvagnen, så om jag skulle falla ner i sprickan skulle jag kunna hålla mig fast.
Men om bandvagnen åkte ner, då ville jag kunna släppa. Så jag ville inte knyta in mig. Så jag höll den där med ena handen och drog mig med en isyxa över snöbryggan. Och jag hoppades att den skulle hålla mig, och det gjorde den. Sen ner i spåret, och sen så drog jag mig bort till, och det var kanske 250 meter till Jensåg, men då låg jag med en tung ryggsäck och drog mig med en isyxa. För han hade åkt med en bred bandvagn, och den kan jag hålla för en spricka medan en person kan åka igenom, för det är mer tryck per ytenhet. Så jag drog mig till honom, och det tog ju hur lång tid som helst. Men jag vågade inte gå, då kunde jag åka ner. Då kom jag fram till honom efter, jag vet inte om det tog en halvtimme, tre kvart, något sånt där. Och då kom han och mötte mig vid sin bandvagn. Då hade han stannat och han hade ju klarat sig då. Erik och kollegan fick hjälp av en grupp finländare som var stationerade på Svea. Och trötta men mycket lättade togs de sedan emot på Svea med mat och konjak. Och äventyret slutade också lyckligt för bandvagnen som senare kunde bärgas med släp och allt. Det såg ut som allting hade totalt förstörts, var halvvägs ner i sprickan och hade vridits 90 grader. Det enda som hade förstörts var en liten båge som hade böjts. Och sen var det så att startmotorn på den här, den var sönder. Men efter olyckan så fungerade startmotorn. Så det blev ju bra i slutändan.